Ja, just det. Tycker du att du har några, ska vi säga, speciella egenskaper som gör att just du lämpar dig för den här posten? Jag är bra på att organisera. Mm. Jag är flexibel. Jag tycker det är spännande med nya idéer. Mm. Vad skulle du säga är dina sämsta egenskaper? Ja, det skulle i så fall vara att jag ibland tar jobbet på lite för stort allvar. Att jag tar med mig jobbet på fritiden. Att jag är lite för ambitiös. Mm. Det och att jag missbrukar heroin. Ursäkta? Jag vet att det är en sån grej som kan få en del arbetsgivare att dra öronen åt sig. Men jag har ändå valt att vara väldigt ärlig och öppen med det. Det är väl en annan av mina goda egenskaper. Ärlighet. Mm. Men jag vill verkligen understryka att jobbet är det som är viktigast i mitt liv. Mm. Det och heroin. Den får dela första plats. Ska jag vara helt ärlig så är väl heroin det allra viktigaste. Okej. Okay. Just det. Hur tror du att folk som jobbar med dig uppfattar dig? Jag tror jag uppfattas som väldigt alert. Mm. Rak, tydlig. Mm. Mm. Förutom när jag tagit heroin, för att då är jag otroligt vag, frånvarande, obegriplig, ibland våldsam. Mm. Det står här att du arbetat för en av våra konkurrenter tidigare. Mm. Varför slutade du där? Jag kände att jag behövde nya utmaningar. Mm. Jag kände att jag inte riktigt kunde utveckla min fulla potential hos dem. Och sen så var det ett önskemål från deras sida också att jag skulle sluta, för att jag brukar stjäla grejer från företaget. Datorer och sånt. Behövde pengar till heroin. Ja. Jag tror vi har fått all den information vi behöver. Ja, vi hör av oss. Jag håller tummarna. Ja. Okej. Okay. Är det okej om jag skjuter upp här ute i lobbyn? Helst inte. Okej, okay. Då är jag ute i parken då. Ring mig. Ja.